Sommar i staden Arendal. Det kan inte vara varmare. Det kan inte vara soligare. Men det kommer att ändras. För alltid. Arendal. Det är helt genomfruset. Kallt. En rejäl storm för juli, va? Landet har täckts av evig snö. Seriöst? Om vi inte gör något snart kommer vi alla frysa ihjäl. Tycker du att du har problem? Mitt jobb är att sälja is. Oh, den branschen hade rätt så tufft nu. Jag menar, det är ju riktigt. Jag känner med dig. Min fröken. Oj, vad pinsamt. Du är inte pinsam, utan vi. Jag är pinsam. Du är dödsöt. Vänta, va? Hej allihop. Jag heter Olof. Hej! Du läskig. Wow! Inte mig! Okej, vi fick en rätt dålig start. Jag vet hur man stoppar den här vintern. Ja! Håll i dig! Jag gillar fart! Wow! Ta ner fötterna. Den är nylackad. Allvarligt, är du född i ett stall, eller? Nu tar vi tillbaka sommaren! Snacka dålig form. Vargar! Ducka! Wow! Gick det bra? Jag har tjock skalle. Jag har ingen skalle. Skallebank! Och så söt! Den är som en liten babyenhörning! Nu måste vi bara överleva stormen! Det är ingen storm! Lyxri! Det är min syster! Det hade varit bra att veta. Är ni med? Det är inte schysst att kasta snö, människor! Wow! Hetsporren! Låt snömannen vara i fred! Jag är lugn. Bra! Kom igen! Olof, du smälter. Vissa är värda att smälta för. Nu kanske inte just precis nu. Så är kompis, snabbare! Nej! Olof! Kämpa på, hörni! Disneys Frost. Jag känner inte benen! Jag känner inte benen! Det där är mina ben. Jag med en känsla, ta min rumpa! Åh, det var bättre. Biopremiär 31 januari.